Så här ser vanligtvis min dag ut. Men vad... Klockan är 5 på morgonen och jag går upp till duschen. Äter rostat macka till frukost. Sen borstar jag tänderna för att sen byta till de här kläderna och sen sticker jag iväg. Jag glömde faktiskt min matlåda. Här är jag när jag är på väg till jobbet. Och här är jag på väg hem från mitt jobb. Hemma gör jag middag som jag äter och sen försöker jag göra det som behövs i mina projekter eller spelar jag tv-spel och tittar på tv-serier. Varför måste avsnittet vara så långa? Sist så gör jag mig redo till sängs genom att borsta tänderna, klä av mig och sen 9:30 så börjar jag sova. Jag kan inte sova. Så ser min dag ut. Den här gången så kommer jag göra någonting annorlunda med detta uppdateringsvideo än vad jag brukade göra varje år. Vanligtvis så brukar jag framför kameran ta upp sakerna som man kommer att förvänta sig. Men just nu så kommer jag att ta upp lite av uppdateringen på de sakerna som jag brukar mest göra här på Philips Super Show. Och så kommer jag att berätta sakerna som gör så att allt det här påverkas. Ni vet i början när jag visade hur min vardag ser ut. Det är vad som nästan stoppar mig för. Tid. När jag arbetade på andra stället så hade jag ju mindre tid som gjorde att jag kunde spendera mer på att göra projektet som jag håller på. Men nu på den arbetsplats som jag är på just nu så arbetar jag mer än vad jag gjorde på de andra stället. Och det kan hända att jag har inte så mycket tid med något annat. Skämta så mycket ni vill. Men det kommer jag att berätta sen hur jag ser framöver med dem som jag håller på. Men först så kommer jag att ta upp några uppdateringar på de innehåll som ni har tagit mest del av senaste tiden. PSS Podcast kommer fortsätta som vanligt och ingen ändring kommer att ske det här året. Det kommer som vanligt att släppa ut först till de som stödjer mig på Patreon, sen vecka efter släpps det på Spotify, Apple Podcast och sist vecka efter släpps det på YouTube. Hur det ser ut när jag gör podcast så försöker jag ju samla in så mycket info så helst så att jag kan spela in, klippa och sen ladda upp när allting är klar. Och om jag inte har tillräckligt med info så sparar jag dem framöver. PSS Live. Och PSS Afterlive kommer köra som vanligt. Förra året så avslutade jag med att köra alla episoder i Doom. Och det kommer att komma sen planer att jag ska sända live där jag kör några mod från Doom. Det första som när jag spelade en Doom-modspel var ju Harmony i PSS Afterlive. Och jag ska fundera på när jag ska fortsätta att köra det. Men kommer ha den i röstningen om ni vill se mig spela det i den kommande Afterlive. På tal om det, när jag fick för några månader sedan 700 prenumeranter på YouTube så släpper jag ut de gamla Afterlive-repriser på YouTube och kommer att hålla på och släppa ut det varje månad. Just nu så släpper jag ut det i ordningen, men det kan hända att jag kommer att slänga in emellan om det skulle vara så att i kommande sändningen, om vi skulle säga så här att jag skulle sända där jag spelar Doom-modspelet Harmony, så kan jag ju slänga in emellan av ordningen på YouTube så att ni hänger med vad som hände innan. Och sist innan vi fortsätter så kan det hända så att framöver så kan det bli en comeback av det som jag gjorde förut. Men det är en tidsfråga. Vilket leder till projekterna där jag brinner mest på att göra. För där kan det bli en utmaning. Nu när jag har så här lite tid att göra här så kan det ju ta långsamt för mig att göra såna här video. När det gäller faktiskt att skriva, alltså skriva mest manus, det kan jag göra när jag är borta härifrån. Men när det gäller att klippa, då måste jag vara plats här hemma. För jag har inget annat val att göra om jag ska göra någon sån här video.
Och fråga som jag vet att ni kommer nämligen att ställa, och det är: varför kan du inte göra det på helgen? För det kan jag verkligen göra. Men problemet är, vad händer om den helgen blir planerad? Då försvinner ju den här möjligheten att arbeta med video, för då måste jag göra någonting helt annat. Så där har vi nämligen problemet med det, och därför så måste jag som satsa på och försöka fokusera på de videos som jag gör. Men jag håller på att utveckla för att det ska bli möjligt för mig att arbeta snabbare. Som det här. I höstas så skaffade jag animationappen Procreate Dream där jag kan göra animationer direkt från iPad, och därför är det bra för mig när jag inte är hemma eller på jobbet under rasttiden, för där kan vi prata om tid. Men det är inte helt perfekt, och sen var den helt ny sen i november, så det gäller att det kommer nämligen att lägga till nya funktioner som kan vara användbar för mig. Men jag kommer att fortsätta att använda den animationprogrammet som jag brukar använda mest. Men sen får vi se senare om jag kommer att byta riktning på hur jag animerar. Sen så håller jag på att planera att möblera om hemmet, och planen är ju att jag kommer att flytta den här skrivbordet till väggen bredvid TV. Så jag kommer alltså flytta bort bokhyllan, och så får vi se vad jag kommer att göra åt alla de här sakerna som jag har. Och från början så var ju tanken att jag skulle ställa här. Men jag trotsade ju det, för att det var inte mycket att visas i bakgrunden, och så försvinner ju personligheten. Men nu när tekniken har blivit bättre så finns det faktiskt en möjlighet att jag kan göra det. Och då är det ju dags att möblera om, och då kan jag nämligen lägga skrivbordet bredvid TV. Så det blir faktiskt också möjligt att jag kan använda TV när jag ska spela tv-spelkonsol och livesända. Sist så handlar det om ekonomi. Det är därför jag har nu fått längre arbetstid. För att på grund av inflation så har allt blivit dyrare, som hyran, mat och kollektivtrafik. Nu för tiden så kommer jag att planera att skaffa en ny hårddisk, för den som jag använder just nu håller på att bli fullt. Därför är det bra att jag finns på Patreon, där ni kan välja att stödja mig varje gång jag gör ett huvudinnehåll, och det minsta är 10 kronor per innehåll på en månad, och det räcker för att stödja. Om ni vill vara med så kan ni gå in på patreon.com/pss och börja stödja mig där. Och är det något som du har frågor om detta som jag håller på, så kan ni nämligen skicka en e-mail till mig till philipsupershow@gmail.com, och då kan det vara så att jag kan svara dem i min kommande podcastavsnitt. Så framöver så får vi se vad jag kommer göra för video i den kommande året, och jag hoppas att ni förstår vad som händer just nu, och fortsätt att titta på det som jag håller på, och även lyssna på min podcast. Så tack så mycket för att ni har tittat, och så ses vi senare. Hej! Är detta bättre än den förra modellen?